Såga träd. Jag kastade ut lite spån och imorgon eller idag sätter vi upp lite linor här. Så det börjar ändå se ut som något liksom. Kom alla mina små kycklingar. Vi törs inte för räven. Kom ändå. Där är kapten Röd. The king of the kings. Exakt. Linorna är uppsatta, nu kan man gå. Första prövning. Hej vännen! Idag kommer Klara och Lukas och så ska vi sätta upp linorna på ett lite troligare sätt och börja prata om vad vi ska göra. Spännande! Ja, vi har tagit en paus och Lukas klarar ett halvt hem. Men det känns bra. Jag har inte vågat gå hela linan än. De högsta är väldigt läskiga. Det känns mer på riktigt nu. Det är asroligt. Det är jättefint här. Kolla. Wow. Jag vet inte riktigt vad det är jag visar just nu. Men... Igår kväll så gjorde jag yoga. Typ i 45 minuter. Alltså på riktigt. Och det var så jävla skönt. Och så mot slutet av de här yogapassen som jag tog. När man skulle typ ligga på golvet och andas. Så hade man kommit in i den här yoga-andningen typ. Jag höll på att somna liksom platt på golvet bara. Asnice faktiskt. Och då tänkte jag nu, för vi pratade också om just när man går på lina, att det är så himla bra med andningen. Om man har den liksom så hjälper det så himla mycket. Och alltså yoga som uppvärmning. Yoga som nedvärmning. Kvällsyoga, morgonyoga. Jag kanske ska bli en riktig sån här yogi. Ja, det är bestämt nu. Åt igen då. Gissa vad man spenderar morgonen på. Jo, pälsningshål som jag.
Vi har varit ändå ganska aktiva. Vi har haft ganska långa pauser också. Men idag var alla med. Och Peter Åberg och Einar filmade oss idag. Vi typ sprang runt på en åker och in i skogen. Och vi gick massa på lina. Och sådär. Det ska väl bli en trailer så småningom. Något annat av den där filmen tror jag. Men jag har inte filmat något. Vi har i alla fall bara chillat och gått på lina. Det har faktiskt varit väldigt mysigt. Jag är väldigt glad att just att det är just de här personerna som jag jobbar med. Faktiskt. Jag känner mig ändå lite grann som en del gänget i alla fall. Så det är skönt. Det regnar och det är roligt för att vi har haft sol varje dag förutom den här dagen när vi ska göra föreställningen utomhus. Publiken is gonna love it and I'm getting some peepluck with my sisters. Ja, det var humöret för dagen. Där har vi den. Alltså igår så sov jag typ på riktigt hela dagen. Jag vaknade, säkert och sprang. Och sen så, oj jäklar, så sov jag bara, typ, hela dagen. Jag tror jag liksom faktiskt sov 2 timmar någonstans mellan 3 och 5. Och sen så var jag helt slut, helt däckad hela dagen. That's life. Idag måste jag ha lite energi så att heja mig. David har fixat baren. Bananer. Fint, fint. Sju bullar. Rent. Kolla här då. Min sestärset. Helt sjukt. Jag tror de köpte typ 18 kavaflaskor. That's some lit shit. Sista föreställningen ringet avklarade och det gick bra. Den här katten är typ den konstigaste katten i världen. Oj. Gick det bra? Så det var en fest igår efter liksom premiären av Naturbalans. Jag tror jag sa det att de köpte typ 18 flaskor. Och jag tror att det är en oöppnad kvar. Och alla andra är uppdruckna. Kanske en öppnad som står liksom som en halv. Det är ändå så här 16,5 flaska kava. Litt. Men jag var inte med. På så mycket av festen för att jag kände mig helt socialt död bara. Så att jag chillade i soffan inne i huset och pratade lite med folk som passerade förbi där bara. Sen gick jag ut typ när festen, alltså när alla hade gått hem. Så gick jag ut och bara för att kolla till baren liksom. Se vad som hände. Om folk tänkte sova eller om de tänkte vara igång hela natten. Och nu, jag gick och lade klockan 4. Nu är det morgon igen. Och jag ska försöka ta mig till stan idag och packa ihop allting här. Ut på nästa äventyr. To math. Alltså. Nu jävlar. Hemmat, tänkte jag säga. Hemlös. Ja, exakt. Ah, fuck vad störigt. Present här. Jag har hämtat nycklarna och nu är jag på väg till den här veckans hem. Oh, hemma!
hardworking girl. Om ett år när du får upp det här på Memories. Jag hoppas du har haft det bra i Italien. Kanske kommit in på en annan skola. Jag sitter där med Hedvig som vloggar, tror jag. Lite halvt, ja. Jag tänkte jag vlogga Emilia som jobbar hårt här. Sista dagen på jobbet. Hoppas du mår bra. Jag skulle precis ta upp en tag. Jag krossade glaset. Ja. Okej, skitkvalitet. Men det ringde. Och jag hade vaknat lite grann. Men jag låg ju typ och sov. Jag hade inte klivit upp. Absolut inte. Klockan är typ 8:20. Och hon bara, Hedvig, hjälp. Typ. Snälla rädda mig. Jag kan inte jobba idag. Och jag börjar nu jobba åt mig, snälla. I Hägersten. Och jag bara, okej. Okay. Så att det var bara springa upp. Slänga sig på tunnelbanan. Det är en toppen sak på dagen. Fest ikväll va? Okej, bara för tydligande. Nu när jag inte är i min stress längre. När jag sitter och väntar på bussen. Jag ska alltså jobba för sitt kär som pedagog. På en skola. Ja, jag kan ju inte filma barnen. Men klockan är jävligt mycket nu. Det har varit kaos. Kaos. Jag förklarar mer sen. Men kaos. Nu ska vi åka hem. Fy fan. Total kaos. Vi hade ingen kontroll i situationen överhuvudtaget. Det var alltså jag lovar över 100 barn. På 4 pedagoger. Och sen skulle vi äta lunch. Som det stod på vårt schema. Och då kom det en till grupp. Som bara, hej. Vi ska vara här nu. Vi bara, vi har lunch. Ja, så blev det lite strul. Som visade sig att vi, skolan hade ett schema. Och vi hade ett helt annat schema. För att rektorn hade varit som hon var, helt enkelt. Alltså rektorn hade inte kommunicerat så bra. Så där stod vi med helt olika scheman. Alltså deras schema, vi såg det sen. Det var... Alltså... Det gick liksom inte ihop. Tiderna överlappade. Och en av grupperna skulle börja... Innan våran lunch hade... Slutat. Och så försökte vi på eftermiddagen, efter att vi hade ätit vår lunch, liksom... Att följa deras schema. Men... Det var också så här, de bara, men nu ska förskoleklassen och femmorna komma. Förskoleklassen är 4 klasser. Så de är ungefär 75 pers kanske. Och så kommer femmorna och de är ungefär 60 pers. Så vi bara, okej, det kommer 135 elever i 4 pedagoger. Och de har en timme och en kvart. Liksom även om man delar upp det till mindre grupper. Hur ska vi få det här att gå ihop? De får liksom 10 minuter var. Så kom inte hälften av förskoleklasserna, så det var bara en förskoleklass. Och femmorna dök upp sen, så då löste vi det. Och så var vi såhär, okej, vi tar hälften av femmorna nu, hälften av femmorna sen. Så tog vi in liksom hälften av femmorna. Och när de var klara skulle vi släppa in andra halvan. Och då kommer det bara 5 personer. Vi bara, ska vi dela dem på hälften, men okej. Så var det 5 personer på slutet. Och så visade det sig att de egentligen skulle sluta när vi skulle börja ha dem. Folk blev typ arga och rektorn kom och var otrevlig mot oss. Och vi bara, bro. Och sen fick typ cirkör skulden för det. De bara, men ni har ju fel schema. Och vi bara... Needs a drink in here. Vänta, vem var den där kameran som alla använde på fest? Nej, jag ställde mig inte. Jag ställde mig inte. Du är inte för att dricka vatten. Vad är allt? För jag har inte druckit någonting. Oj, är det? Du fick en näve, Alva. Jag got him! Växtelmarken, ät! Jag vågade inte äta dem där för jag trodde det var grodor när jag var liten. Alltså såhär, seriöst. Du var...
bam, bam. Och den är röd. We're making. Jag är pajen. Ja, we're exakt. Making the pie. Jag börjar och bara det är så gott. Ja. Det är vloggar från god morgon. Nu är det faktiskt min vloggvecka och Hege kommer ikväll hem. Alltså. Och jag har så här långsamt ätit upp en burk glass som var i hennes frys. Så då bestämde jag mig för att säga, men jag kanske ska köpa en likadan glass och bara ställa i hennes frys sen så att hon har den ifall att hon saknar den när hon kommer hem. Men den här jävla glassen. Oh my god, vad den inte existerar någonstans. Men nu har jag ändå bestämt mig att jag ska hitta den. Så att nu kan jag ju inte bara ge upp. Found it. Ja, det är tisdag. Klockan är 2:15. Jag har inte tagit mig längre än sängen och te. Okej, idag. Jag har inte mått sådär toppen idag. Kan man väl säga. Och var lite såhär, jag vill inte att Hege typ plötsligt ska komma hem. Vilket jag vet att vi inte ska göra för hon slutar 6:00. Och satt jag här och bara, jag och livet typ. Och så kommer brevbäraren. Och slänger in post genom brevinkastet. Och gissa hjärtattacken. Uff. Hjärtat bara... Och sen gick det över för jag insåg att det var brevbäraren. Och nu sitter jag här med mitt te. Och kollar på Bäst i test. Live a life. Berget. Alby. Okej, så Hege kom hem och jag hängde med henne lite och sen stack jag till Alby för man ska göra till min kurator igen. Näst sista gången, det är helt sjukt. Så ja. Men det är lite konstigt, jag vloggar inte så mycket. Men det är lite konstigt typ hemma hos Hege. För att jag vill inte bara dra fram kameran i hennes ansikte. Och nu var det så här, hon... tränade i hennes vardagsrum. Följde någon sån träningsvideo eller någonting. Och då är det också så här. Det såg ju väldigt roligt ut. Men jag kan inte bara plötsligt filma henne. Och jag vill inte heller så här fråga bara. Kan jag få filma dig till min vlogg? Ja nej. Så att det blev inget. Kanske nästa gång. Living life. Nu ska jag och Kajsa sova. Jag ska gå på toa bara, men jag väntar på Kajsa. Kolla! Jag gjorde jordnötssmör. Väldigt crunchy för jag hade inte så mycket tålamod. Med... jag hade bara stavmixer liksom. Och inte en matberedare, mycket lättare med matberedare. Och idag så har jag också köpt 2 par byxor. En svart byxa bara, vanlig, typ arbetsbyxor nästan. Och ett par mjukisbyxor, för mina mjukisbyxor är trasiga. Och jag behöver nya. Här. Kolla, och så har jag en sån här resor. Runt fotleden. De är liksom ganska... stora. Fluffiga. Men asnice faktiskt. Promenad. Idag har jag inte vloggat någonting för att jag ska ta det här på händer. Okej.
Okej, vänta. Okej, så grejen idag har varit att jag upptäckte igår kväll att min telefonladdare är kvar i Alby. Så jag bara, fan. 20% på telefonen, let's go. Så jag stack till Alby, hämtade min laddare. Sådär, första på morgonen. Det tog ju ett tag, det är långt till Alby. Sen har jag endast chillat, kollat på Bäst i test och ja. Glömde en grej. På till en bara. Ja, och nu så ska jag, eller jag ska till Sundsvall imorgon. För att gå till tandläkaren och hälsa på min familj. Så att jag ska hem till Emilias mamma nu. Emilia åkte nyss till Italien. Så att jag ska vara där med hennes familj. I hennes gamla hem. Så att jag har närmare till centralstationen imorgon. Och jag har massa saker där som jag ska ta med till Sundsvall. Yes, det var det. Och vad gör man hos folk när de inte är hemma? Man provar deras kläder. Kolla! Let's go to Sundsvall! Pappa har precis gått och lagt sig och Josh ligger där. Hej fan! Sötnöt. Okej, så idag har jag typ bara suttit i en bil och kollat på när Hilda och Alex har lastat ut och lastat in saker i ett släp. Och Hilda har lärt sig backa med släp. Och nu ska jag på promenad med Ylva som jag. Och Ylva åker imorgon. Spännande. Ja, så hon åker till Luleå för att göra lumpen. Nämen. Det känns konstigt att bara avsluta, men nästa vloggvecka bor jag i Portugal. Hörs om 3 veckor. Hejdå.